Kammaren övergår nu till att debattera utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraternas svar på interpellation 275 av Joar Forssell, Liberalerna, angående situationen i Hongkong. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Joar Forssell har frågat mig om vad jag och regeringen, företrädesvis tillsammans med andra länder, kommer att göra för att markera mot att företag aktivt deltar i att marknadsföra och sälja spjutspetsteknik som används mot bland annat oppositionella och demokratiaktivister utomlands. Han har vidare frågat mig om hur jag avser att säkerställa att regeringens förslag på ett nytt regelverk, DS 2021:32, rörande produkter med dubbla användningsområden hindrar liknande situationer som de har beskrivits i frågan. Slutligen har han frågat om de senaste årens aggressiva förföljelse av oppositionella och demokratiaktivister i Hongkong på något sätt förändrar mitt och den svenska regeringens strategiska stöd till demokratiaktivister i Hongkong. Låt mig besvara frågorna i den ordningen. Vad gäller den första frågan är regeringens förväntan att företag som är verksamma i Sverige eller i utlandet ska respektera de mänskliga rättigheterna i all sin verksamhet. Detta innebär att företagen ska agera för att förhindra att dess verksamhet orsakar, bidrar till eller kopplat till kränkningar av mänskliga rättigheter. Angående den andra frågan om DS 2021:32 rörande produkter med dubbla användningsområden så vill jag inledningsvis förtydliga att det politiska ansvaret inom regeringen för exportkontroll inte ligger hos mig utan hos statsrådet Morgan Johansson. En omarbetad version av EU:s förordning om exportkontroll på produkter med dubbla användningsområden, PDA-förordningen, trädde i kraft i september 2021. Den nyhet som är mest relevant utifrån Joar Forssells interpellation är att kontrollområdet utökas till att omfatta export av cyberövervakningsprodukter. Syftet med den utvidgade kontrollen är att hantera risken för att sådana produkter används i samband med internt förtryck eller för att begå allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter och internationell humanitär rätt. Det handlar inte om att ett förbud införs mot export utanför EU av dessa produkter utan ett krav på tillstånd i tillämpliga fall innan export får ske. Regeringen har bedömt att den nya förordningen ligger inom ramen för Sveriges målsättning att EU ska ha ett strikt, effektivt och modernt exportkontroll på PDA-området. PDA-förordningen är som alla EU-förordningar fullt gällande i Sverige sedan ikraftträdandet. De ansvariga myndigheterna, det vill säga Inspektionen för strategiska produkter och Strålsäkerhetsmyndigheten, tillämpar därmed redan förordningens bestämmelser i den löpande tillstånds- och tillsynsverksamheten. Slutligen om Hongkong. De demokratiska utrymmet i Hongkong har minskat och individernas åtnjutande av mänskliga rättigheter inskränks allt mer, vilket är mycket bekymmersamt. Sverige och EU har vid flera tillfällen framfört vår syn till bland annat kinesiska företrädare också i uttalanden. EUs höga representant för utrikes- och säkerhetspolitiska frågor, Borrell, uttalade sig efter valet i Hongkongs lagstiftande församling den 19 december 2021 och uttryckte då oro över den negativa utvecklingen för demokratiska principer och politisk pluralism i Hongkong. Regeringen står bakom det uttalandet. EU och jag själv uttalade mig därtill senast efter tillslaget mot oberoende medier i slutet av december förra året. I juli 2020 enades EUs medlemsstater om ett antal rådsslutsatser om Hongkong som angör en rad konkreta åtgärder som svar på händelseutvecklingen. Åtgärderna inkluderade att se över och begränsa exporten av känslig utrustning och känsliga teknologier, att öka stödet till civilsamhället och studentutbyten och fortsätta att närvara vid rättegångar mot företrädare för demokratirörelsen. Vad gäller rådsslutsatsernas viktiga rekommendation om att säkerställa att EU fortsatt följer rättegångar mot företrädare för Hongkongs demokratirörelse så har Sverige varit pådrivande i genomförandet. På svenskt initiativ så har de medlemsstater med beskickningar på plats inlämnats och en ansvarsfördelning har upprättats. Regeringen fortsätter att driva vikten av detta deltagande. Jag har även haft möten och direkt kontakt med representanter för demokratirörelsen från Hongkong för att få förstahandsinformation och uttrycka mitt stöd. Regeringen verkar för ett fortsatt tydligt EU-gemensamt agerande. Tack, fru talman. Tack så mycket. Det går ordet till interpellanten Joar Forssell, Liberalerna. Varsågod.
Tack för talman och tack till statsrådet för svaret. Det är ju lite som att lyssna på att Socialdemokraterna de har vikt gubben. Du vet, en sån här gubbe som man gjorde när man var liten. Någon ritade en bit och sen så vek man upp den och vek och så ritade någon nästa bit. Lite så är det här svaret. För först så säger statsrådet att man förväntar sig att alla företag sköter sig oavsett om de är svenska eller för den delen kinesiska, oavsett var de agerar i världen. Men sen kan man ju höra, om man lyssnar på statsrådets anförande, å andra sidan när man har vikt vidare, att det behövs åtgärder för att företag ska sköta sig. Alltså kan man ju inte anta att de sköter sig från början. Då hade ju inte de åtgärderna som sen räddats upp behövs i första taget. Sen fortsätter det här gubbvikandet och så säger statsrådet att vi har framfört vårt syn. Det är det vanliga snacket om att vi har skickat arga brev. Men konstaterar i nästa vikning av den arga gubben eller den vikgubben att demokratin fortsätter att minska. Att utrymmet för demokrati fortsätter att minska. Då verkar det inte som att de här arga breven, att de här tillfällena vi har framfört vår syn har fungerat särskilt väl. Alltså det är klart att Sverige ska säga vad vi står för. Det är klart att vi ska driva på i EU. Och alla de sakerna som statsrådet säger är ju bra saker. Men det är uppenbart så att det inte räcker. För det ser man när man fortsätter i anförandet hur utrymmet för demokratin minskar. Och det fortsätter. Gubben fortsätter att vikas. Och det konstateras senare, efter att man har sagt att företag ska sköta sig, så konstateras det ju att regeringen visst har velat och faktiskt genomfört en del åtgärder, och man har genomfört en del åtgärder på EU-nivå, och det är positivt att Sverige har medverkat till detta. Men samtidigt så kan man ju se, och det ser man också i anförandet, att just Kina använder sig av den här typen av produkter för att förtrycka människor, inte bara i Hongkong såklart, det sker ju i hela Kina, men Hongkong är ett tydligt exempel, Xinjiang är ett annat sånt exempel. Så att det blir ju lite märkligt. Det är ett anförande och ett svar som är, ja, minst sagt motsägelsefullt. Det säger emot sig självt inom sig självt, och det är klart att det är klart att det finns ju ingen som är negativ från svensk sida till att vi ska lita på företag. Och det finns ingen från svensk sida som är negativ till att vi ska säga vad Sverige står för, att vi ska framföra vår syn. Det finns ingen från svensk sida som är negativ till att ha tuffa kontroller på farliga produkter. Men förtrycket fortsätter ju. Människor är ju förtryckta idag. Det finns stora arbetsläger, koncentrationsläger i Xinjiang där det pågår slavarbete. I Hongkong så stängs tidningar och demokratiaktivister hotas, hålls borta, fängslas, försvinner på löpande band. I Taiwan så mullrar de kinesiska, utanför Taiwan mullrar de kinesiska krigstrummorna. Kinas agerande fortsätter ju, trots de här sakerna. Så min fråga är hur statsrådet och regeringen ser på det. Att alla de här problemen fortsätter och hur vi kommer att agera. Vad kan vi göra? Vad ämnar statsrådet göra för att agera ännu kraftfullare framöver? För att faktiskt få till stånd en förändring på riktigt. Om det är så att de här åtgärderna som statsrådet redogör för inte fungerar. Om det skulle visa sig att Kina fortsätter sitt förtryck av människor och omvärlden. Hur kommer Sverige agera då för att öka pressen på Kina för att få till stånd en förändring på riktigt? Tack. Tack för det. Utrikesminister Ann Linde, varsågod. Tack för talman. Jag måste säga att jag förstår inte Joar Forssells vikgubbe-analogi, så jag hoppar över den. Och dessutom så förstår jag inte logiken i att om det inte fungerar med alla kraftfulla åtgärder som jag nu har redogjort för i ett långt svar, ska vi inte göra dem då? Alltså det är ju jättekonstigt. Alltså jättekonstigt. Och dessutom om när det gäller att vi ska ifrågasätta företagen, att de följer det. Alltså det är ju så att det är svenska företags eget ansvar att följa lagar och förordningar. Och när det gäller exportkontrollen för de här dubbla användningsprodukterna så är det komplext och det är tekniskt krävande område. Och man behöver ha särskild kompetens från bolagen.
Men då har vi ju ett efterlevnadsprogram för detta. Det kallas för International Compliance Program, som är nödvändigt för exporterande företag att ha koll på när det gäller produktklassificering, när det gäller slutanvändare, när det gäller eventuella risker. Och här har företagens branschorganisation en roll att spela. Och där har faktiskt Sveriges exportkontrollförening haft ett mångårigt arbete. Och det har de gjort tillsammans med ISPs experter för att man ska kunna utbilda enskilda företagare i de här exportkontroll som kan vara väldigt komplicerade. Det här är ju också viktigt för vår exportindustri att de gör rätt, att de följer förordningar. Och jag har en uppfattning att svenska företag vill det. Man vill inte liksom agera negativt. Dessutom så har ISP gjort särskilda informationsinsatser mot industrin när det gäller till exempel den nya PDA-förordningen. Man hade till exempel ett virtuellt seminarium nu i oktober. Och man har också på EU-nivå en så kallad outreach till företagen för att ta fram riktlinjer till exportörerna för just cyberövervakningsprodukter. Så att här tycker jag faktiskt att bara den senaste tiden så har det gjorts väldigt mycket saker för att företagen ska bli ännu bättre på att stoppa sånt som vi inte vill ska gå och användas till förtryck av demokratirörelsen, av journalister, av människorättsaktivister i Hongkong. Tack, fru talman. Tack så mycket, Johan Forssell, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack återigen till statsrådet för det svaret. Alltså, det är ju märkligt, för det, en sak som jag sa väldigt tydligt i mitt anförande var att jag är glad för de åtgärder som har redovisats i statsrådets svar. Jag tycker det är positivt att Sverige gör de här sakerna. Min fråga var, om de inte fungerar, vad kommer Sverige göra ytterligare för att sätta press på diktaturen i Kina? Om det inte fungerar att skicka fler arga brev vecka efter vecka, om det inte fungerar att gång på gång införa olika former av sanktioner som kanske inte träffar rätt, vad kommer regeringen göra då för att ytterligare sätta press på Kina för att avsluta de här olika formerna av förtryck som den kinesiska diktaturen står för? Jag tycker det är positivt att regeringen genomför saker. Jag tycker det är positivt att EU genomför saker. Och det vet också statsrådet, vi har haft den här debatten flera gånger tidigare. De svenska företagen pratar statsrådet om i sin replik, men i sitt första anförande pratade faktiskt statsrådet om företag generellt. Då nämndes inte svenska företag, då sades det bara företag i Sverige och i världen. Det är ju alla företag. Och det som var vikgubbe analogin handlar ju om att när man viker en sån här gubbe så förändras den ju för varje vikning. Och det var precis det som hände här. Å ena sidan så säger statsrådet att vi skickar många arga brev. Å andra sidan så säger statsrådet att det inte funkar för demokratin fortsätter, utrymmet för demokratin fortsätter minska. Å ena sidan så säger statsrådet att vi förväntar oss att företag ska sköta sig. Å andra sidan säger statsrådet att vi inför tuffare regler och så vidare. Det motsäger sig självt i sak efter sak efter sak. Och jag tycker att det är så. Och jag, tyvärr så tycker jag mig se att Sveriges politik, även om den kläs i vackra ord och kan låta tuff, så fungerar det ju inte. Förtrycket i Kina fortsätter och vi har verktyg kvar i verktygslådan som vi inte använder. Sverige bojkottar inte OS till exempel, som ju pågår just nu. Vi har inte infört tuffa sanktioner mot ett brett spektrum av ledare och byråkrater och andra som är ansvariga för det som händer i Kina på ett sätt som verkligen gör ont och sätter press. Vi har inte gjort som Taiwan har gjort till exempel och infört förbud mot kinesiska investeringar i Sverige inom strategiska områden. Det skulle kunna handla om infrastruktur, det skulle kunna handla om elförsörjning och annat som ju är viktiga strategiska områden. Och vi har inte stöttat Litauen, vårt baltiska grannland, tillräckligt när de har tagit ställning mot Kina. Alltså Sveriges Kina-politik är inte tillräckligt kraftfull. Det är uppenbart. Det är uppenbart att den inte är det. Och det är faktiskt väldigt, väldigt tråkigt att se, fru talman, när länder som Danmark, Kanada, Storbritannien, Australien, USA, Litauen, Japan väljer att bojkotta OS och Sverige står utanför och säger nej. Vi har skickat våra arga brev och vi väntar passivt på att något ska hända.
Men det händer ju ingenting. Och då måste man agera tuffare. Då kan man inte sälla sig till de länder som inte väljer att agera. Så att min fråga kvarstår. Och jag vill understryka att jag stödjer mycket stor del av det arbetet som regeringen har gjort. Jag tycker bara inte att man har gjort tillräckligt. Så min fråga kvarstår. Vad kommer regeringen och statsrådet göra utöver det som man redan gjort och gör, ifall det är så att det fortsätter på det sättet som det verkar fortsätta, att förtrycket i Kina kvarstår och blir värre dag för dag? Tack. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tycker faktiskt att Joa Forssell borde hålla sig för god för att raljera över aggressiva brev. Alltså, hur tror han att diplomatiskt arbete går till egentligen? Det är att man gör starka diplomatiska markeringar och följer upp det med konkreta åtgärder, precis vi gör. Sen kan man ju skoja till det här lite i riksdagen och prata om att ni bara skickar en massa brev. Det är ju inte det handlar om, och det vet Joa Forssell. Han försöker knipa billiga poänger och säga att vi inte har stöttat Litauen. Har Joa Forssell helt missat att Litauens utrikesminister var här? Jag tror till och med, eventuellt var till och med Joa med på någon slags lunch här där han var. De var oerhört tydliga med den stora tacksamheten mot Sveriges regering för det stöd de har fått just i denna fråga. Just i denna fråga och i alla andra frågor där vi stöttar Litauen på ett väldigt, väldigt konkret sätt. Så att och bara komma fram en sån lögn tycker jag man borde hålla sig för god för. Sen är det ju så här att vi försöker ju på alla sätt att påverka Kina naturligtvis. Men att tro att det skulle vara en lätt sak och tro att det skulle vara, som Joa Forssell felaktigt säger, en rad länder som officiellt skulle bojkotta OS. Det stämmer ju inte att det är alla de länderna som man säger. Att man inte närvarar, det är en annan sak. Det gör inte vi heller. Och vi kommer inte ha någon representant på plats på OS i Kina. Och vi har varit väldigt, väldigt tydliga med att det gäller att vi måste fortsätta att stödja civilsamhället. Vi måste fortsätta ha exportbegränsningar. Vi måste fortsätta med de restriktiva åtgärder som vi har. Vi är pådrivande i den här diskussionen. Vi har bland annat haft direktkontakter med demokratirörelser, journalister, människorätts i Hongkong. Eftersom det nu handlar om Hongkong, för att se vad kan vi göra mer för att stötta dem. Så att liksom stå här och liksom säga att vi inte gör någonting, att vi inte vill fortsätta och raljera över det arbetet, det tycker inte jag är okej. Tack, fru talman. Tack. Joa Forssell, Liberalerna, varsågod, slutanförande. Ja, fru talman, jag sa att regeringen har skickat arga brev och jag hoppas att breven är ganska arga och upprörda, för att de brott som Kina begår är otroligt allvarliga. Det jag konstaterar är ju inte att jag är emot detta, som statsrådet försöker få det låta som. Det jag konstaterar är att det verkar inte som att det räcker. Och min fråga är, vad ska regeringen göra mer? Och sen så sa statsrådet i ett tidigare inlägg att jag hade dissat de saker regeringen har gjort. Det har jag inte gjort. Jag tycker de är positiva. Jag har sagt det i varje inlägg. Men jag undrar, vad ska regeringen göra mer om det visar sig att det inte räcker? Och jag sa inte heller att Sverige inte har stöttat Litauen. Jag sa att vi inte har stöttat Litauen tillräckligt. Men då tog statsrådet det som ett intyg för att få ljuga om vad jag har sagt här i talarstolen. Det är klart att vi har stöttat Litauen. Och det är klart att det är vår förbannade plikt att stötta Litauen. Men, fru talman, vi måste göra mer. Och vi kan göra mer genom att ansluta oss till och vara pådrivande i den våg av åtgärder och länder som står för åtgärder från hela världen i det som nu händer. Att vi ser faktiskt i världen nu en möjlighet att få ett skifte där fler och fler länder har en tuffare politik mot Kina. Det handlar om sanktioner mot enskilda personer. Det handlar om förbud mot olika former av investeringar. Det handlar om åtgärder som faktiskt känns. Och jag är och förblir en stark supporter av den här regeringens och alla regeringars arbete när det kommer till att införa fler av de åtgärder som statsrådet för fram. Men jag är inte en supporter av att man väljer att ställa frågan till de här demokratiexperterna vad vi kan göra mer, men sen inte kan komma till riksdagen och svara mig. Vad ska regeringen göra mer? Vad ska vi göra mer? Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Slutanförande, varsågod.
Tack, fru talman. Det är viktigt att vi inom EU fortsätter att uppmärksamma den negativa utvecklingen i Hongkong och att vi agerar enigt och genomför de konkreta åtgärder som EU enades om under 2020. En av de här åtgärderna var att medlemsstaterna noga ska granska och begränsa exporten av känslig teknisk utrustning, så kallad cyberövervakning, när det finns grund att misstänka oönskad användning som är kopplat till internt förtryck. Som jag nämnde i mitt svar så trädde en omarbetad version av EUs förordning för exportkontroll på dubbla produkter, produkter med dubbla användningsområden i kraft i september förra året. Den nyhet som är mest relevant utifrån Johan Forssells interpellation är att kontrollområdet utökas till att omfatta cyberövervakningsprodukter. Ett exempel på att vi gör mer. I den promemoria som jag berättade om med anledning av den nya PDA-förordningen så analyserar vi också remissvaren hur vi ska gå vidare. Det är viktigt att vi inom EU fortsätter uppmärksamma den här negativa utvecklingen i Hongkong och att vi agerar enigt i EU och vi fortsätter att genomföra de konkreta åtgärderna som vi har enats om. Det blir mer och mer och mer. Vi fortsätter att vara pådrivande, inte minst när det gäller att fortsätta att följa rättegångarna mot företrädare för demokratirörelsen där Sverige har varit på plats flest gånger. När tillfälle bjuds så är det också viktigt att ha direktkontakter med representanter för demokratirörelsen, fackföreningsrörelsen, journalister och MR-försvarare och se hur vi på olika sätt kan fortsätta att göra mer för dem. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och då är